Ja, här på Finans-SM i Catella Arena så hittar vi näringslivsprofiler ska jag säga, och gamla elitidrottare. Och om vi säger sätter ett stort citationstecken kring det här med gamla, så stämmer det överens på dig, Beatrice Sennemark, eller hur? Ja, hela 4 år sedan jag slutade. Så ja, det är rätt gammalt. Och du slutade i väldigt ung ålder. Varför? Det var en blandning. Dels ekonomiskt var en stor del i det hela. Jag var skadad ett helt år innan jag la av. Och jag kom in på Handelshögskolan och det var något jag också hade drömt om. Och så det blev ett bra tillfälle och då valde jag att lägga racket på hyllan. Nådde runt 600 på rankingen i singel. Gjorde WTA-debut i Båstad tror jag 2012 i dubbel tillsammans med vem då? Rebecka Pettersson. Mm. Hon syns här i närheten någonstans, eller? Ja, hon sitter och filmar mig just nu. Hur var den känslan? Och kan du ibland känna så här, nej, jag slutade för tidigt? Eller ångrar du ingenting? Det är klart att jag ångrar en del. Jag älskar tennis, jag brinner för det. Och jag hade så gärna, jag gav hela mitt hjärta i det. Och när man ser det, kolla tillbaka i backspegeln, så saknar jag att spela väldigt mycket. Och jag älskar det, som sagt. Men det är en tuff värld och det är dyrt och man måste klara sig på något sätt. Och jag är glad över vad tennisen har gett mig idag, för det har gett mig möjligheter inom det där jag jobbar nu. Och framförallt en livsläxa som jag aldrig skulle kunna få på något annat sätt. Nu är Beatrice på Nordea. Spelar dubbel här tillsammans ska vi säga med Gabriella Caracciolo, som säger att du är väldigt, väldigt analytisk och tror att du kan ha med dig det från idrotten. Tycker du att det stämmer? Det stämmer väl, skulle jag säga. En del tennis handlar mycket om strategi. Och ofta när jag hamnar i situationer där jag känner mig osäker någonting, går jag tillbaka till tennis och tänker, vad skulle Beatrice ha gjort på tennisbanan? För det är mycket som man kan relatera till. I tuffa lägen ska man satsa på sina styrkor, hur ska man fungera, och sen så är det samtidigt, har du något viktigt möte eller någonting, det är lite av samma förberedelse som du har i tennis. Och du har lärt känna dina svagheter och styrkor väldigt mycket, som jag har haft stor nytta av. Hon säger också att du är oerhört social, är det också någonting du har med från tennisen eller fanns det redan tidigare? Det är väl, jag hoppas att det är drag jag har från när jag föddes också, men tennisen har ju gjort att från tidig ålder reste jag själv och jag var tvungen att lära känna människor och vara social och kunna ta olika kulturer och allting för att kunna ta mig vidare. Och jag bodde i USA ett år som hjälpte mig mycket också. Det är ju tack vare min tennis. Så ja, tennisen har en stor del utav det. Men du, det här adrenalinet då, som idrottare får när man går in på banan, det är match, det är tävling. Var hittar du det i ditt liv idag, i ditt yrkesliv idag? Det har faktiskt varit något som jag har haft tufft med att hitta och något som jag saknat väldigt mycket. Jag har framförallt hittat det i paddeltennis nu en del. Men det jag hittar i yrkeslivet också. Det är mycket det här när det krävs hög fokus, man ska prestera. Du har en deadline du ska möta och då hamnar du lite i samma zon som du gjorde på tennisbanan och koncentration. Och faktiskt när jag gick i skolan så spelade jag alltid tennis eller värmde upp tennismässigt innan viktiga tentor för att bli av med nervositeten och känna mig laddad. Motgångar, det får man ju både på tennisbanan och i näringslivet. Är det också någonting du har lärt dig att hantera genom tennisen? Om du har en motgångar i yrkeslivet? Ja, som tur är, har inte haft så stora motgångar än. Men det är klart, mycket av det har du lärt dig. Och man är lugn i stressade situationer. Och det hjälper otroligt mycket. Och som jag sagt tidigare, händer någonting som går dåligt, ja men det är man van vid. Och man är flexibel att bara ändra, funkar inte din spelplan, nej men då får du ändra till att spela någonting annat. Och det är samma sak i yrkeslivet. Vi sa det, ex-proffs i tennis, men kanske också en framtida proffs i en annan sport. Eller du satsar i alla fall, du nämnde paddel här tidigare, berätta hur hårt du satsar. Jag började i september så det är ganska fräscht, men jag spelar i Älvsjö nu och tillsammans med Sandra Örtevall, en gammal tennisspelare med. Och nästa år så tänker vi satsa, jag börjar nationellt på SM och sådär, men det är i alla fall målet att ta sig vidare där och jag älskar det. Tävla internationellt också på sikt? Ja, det hoppas jag, men ett steg i taget. Finns det mer pengar i paddel än vad det finns i tennis? Och om vi återgår till det här med tennisen. De som spelar på den här ITF-touren där de flesta blir kvar. Det är ju få som tar steget till WTA-touren. De flesta blir kvar på ITF.
och man vinner, de vinner en 15 000 dollars turnering och de går ändå inte runt på det. Vad ska tennisen göra, tycker du, för att komma till rätta med det här? För det är ett problem. Det är ett stort problem och det är jättesvårt att veta hur man ska lägga upp säsongen för att kunna spela de här tävlingarna och tjäna pengar. För det är ju sommartorer, vinterturer, tyska ligan som du kan faktiskt spela in pengar. Så tennis har en stor utmaning där. Paddel, bara, jag har bara ställt upp i en tävling och direkt efter så hörde sponsorer av sig. Och det har aldrig hänt i tennis. Ja. Så det är väl en ny sport som folk vill gå in i kanske, men tennisen har en utmaning och GTG har ju satt upp en väldigt bra modell för hur man ska kunna lösa det här. Och det hjälpte ju mig till stor del också när jag spelade. Så det är liknande grejer som man behöver göra. Men det är svårt. Och jag tror det är viktigt att man teamar upp sig, framförallt i ett land som Sverige där vi är så få spelare. Att man hittar team och kör tillsammans och bygger ihop upp varumärken tillsammans för att kunna få in sponsorpengar och kunna satsa. Och även dela på kostnader som tränare och sånt. Vad fick du för stöd, tycker du, från förbund och från olika håll när du spelade? Du nämnde att det var inte mycket pengar, men vad fick ni i övrigt för uppbackning? Jag fick en hel del uppbackning från GTG med träning och sånt. Och utan det hade jag ju inte klarat att spela så länge som jag gjorde. Sen har jag fått mycket uppbackning från de klubbar jag har spelat i form av tränare, bollar och banor, för det är en stor kostnad. Annars så har jag ju fått leva på mina föräldrar. Och det var tufft som 21-åring att känna att man behövde be om pengar hela tiden för att klara sig. Och ja, man vill bli självständig någonstans också. Så det är en tuff värld som behövs lösas på något sätt. Och för mig löstes det inte. Ja, men det är en tuff värld som många unga tennistalanger lever i där ute, och det vet vi, och det är jättebekymmersamt och någonting som måste komma till rätta med. Nu ska vi faktiskt lämna Beatrice Edemark här, för att hon har vunnit sina två första matcher tillsammans med Gabriella, ska vi säga, och är ju också storfavoriter till att ta titeln här senare idag i Finans SM. Tack ska du ha.